Ja, Thomas Rogne, det blev seger i Svenska Cupen på den norska nationaldagen. Hur är du så här efteråt? Nej, det är jättestort. För alla de som säger att cupen inte betyder något i Sverige, de är väldigt fel, för detta betyder väldigt väldigt mycket. Vad säger man om inramningen idag? Nej, det är helt otroligt. Det är helt fantastiskt. Det är akkurat det jag säger. Alltså, dette, det är så att cupen ska vara liksom, det är något helt speciellt. Supporterna våra är i världsklass och det är otroligt att vinna kamper. Vi gick, här har vi Haitham också, men Haitham, hur var känslorna när ni hamnade i underläge? För det var ändå, ni pressade på, hade bra spel, men trots det blev det 0-1. Jo, då vi blev enig om i halvlek om att gå ut och köra matchen, och det tycker jag vi gör i 45 minuter plus tillägg. Vi skårer 2 mål, vänder 0-1 till 2-1 och har med oss pokalen här. 17 maj då? 17 maj, så gratulerar alla Göteborg och gratulerar med dagen Norge. Härligt, härligt. Ja, exakt.